sånt. Du var så otroligt vacker där, Fem Björk. Hej! Jan, Jan! Är det du? Är det du, Geir? Ja! Så, ja, du är här ute, ja? Ja, jag är, ja, jag är ledare. Bydelsledare, vet du, här ute, Jan. Du då, Jan, Jan, är du inte i Tonsonia? Nej, jag har uppehållit mig här ute på dessa fantastiskt fina norra vägen. Nu är några veckor och här är bara helt fantastiskt fint här ute. Ja, du kan ju bli lej av att bo här också, eller vara här också då. Det är ju mer klaustrofobisk, spör du mig. Men det är färgen vi går om en timme. Du må inte dra. Här är bara så fantastiskt fint här ute. Det är liksom lite som att Flängbjörk. Det är myrbrun och magar med lärde och fagar. Den linjen, den tror jag må ta och skriva in i en sång som går på dagen. För det är ju tacket vara med nu så håller de ju på att bygga de här norra vägarna nu, vet du. Ja, ja. Du, unna det? Ja då. Det är klart det. Det var jag som fixade det. Så jag har skrivit en sån, nu har jag skrivit en sån ny nationalsång för norra vägarna. En gång till. Och här på nordre yttre bydel också. Här är bara helt fantastiskt. Och vet du, nu ska jag sörja för att det här tandläggekontoret som de håller på att riva, jag ska berga det. Nej, men det är ju bergat för länge sedan. Det är ju kommit upp ett nytt. Vad säger du det, ja? Det var inte du som bergade det. Nej. Den ska inte du ha, Jan. Men i så fall då, så är det ju Flängbjörk. Vi ska sörja för att Brunvålsvejarna den får ett nytt liv. Brunvålsvägarna ska bli en fyrafälts motorväg. Helt fantastisk. Det där, folkens, det är ju då nationalsången för nordre yttre bydel. Det är ju helt fantastisk. Refrängen är väldigt enkelt. Det går sån. Ganska avancerat, men prova att bli med på den, folkens. Kan du bara tälla upp dig här? Det är ju fantastiskt den här. Ja. Helt utroligt. Och pröva.
plass. Få se at vi kan få litt lys her i salen nå. Få på lyset og lag litt stemning. Se deg bakom.